fegslut på den, Lady Gaga, tillsammans med R. Kelly som bara backar ut ur lokalen. Do what you want, ja. Do what you want, what you want with my body. Ja, oj, vilken bra rappröst jag har fått. Tycker du? Ja. Eller? Ja, absolut. Eller? Jo. Jättebra. Do what you want, do what you want. Jag är den här lilla konstiga killen som kommer in i Stackabos video och bara jättesnabbt. Eller I'm the scat man, skibidibidib, alltså såhär. Den här entoniga liksom. Nu får du ta och lugna dig med de där suketterna. Har du fått sukettrus? Ja, vi har sukettrus. Jörgen drog ner låten så blev det rent. Alltså rödblåsiga kinder. Ögonen är, pupillerna vidgas. Ja. Blicken är stirrig. Ja, men det var för att jag åt en banan igår. Överläppen. Ja, du har fruktsockret kvar. Hallå, jag kan skoja på ett bra sätt om diabetes. Ja. För att jag har det. Ja, exakt. Men jag kommer ihåg... Jag känner en som har diabetes, för jag skämtar om det också. Nej, så får man det. Jag minns faktiskt en så här, det finns ju världsdiabetes. Dag, eller diabetesdagen, det finns en dag om året en internationell dag, då man uppmärksammar sjukdomen, och då var jag nere i Göteborg och skulle föreläsa eller svara på frågor så här, i egenskap av känd person som är diabetiker, så här, hur får du ihop det här? Är det du är känd och har är diabetes. Är det här socker? Ja, nej, men då skulle jag sitta på scen och då var det många, och det är just det här tror jag, som, det här är faktiskt lite av nyckeln, många föräldrar som har barn. Och jag förstår, man vill skydda sina barn och liksom pusha dem. Och det är det viktigaste. Mm. Det förstår jag verkligen. Ja. Men jag var så här, för jag fick diabetes när jag var 12. Mm. Jag har en ganska lindrig form av diabetes. Och det är ju lätt för mig att säga så här, ja, det påverkar inte mig särskilt mycket. Jag går på regelbundna besök, jag tar sprutor varje dag. Mm. Många. Jag testar mitt blodsocker ibland. Ja, jag har hamnat i koma. Det är inte liksom lätt. Man får, har du? Ja. Ja. Det är inte en lätt sjukdom, även om den är lindrig då för mig. Men, men på den här diabetesdagen så fick jag liksom lite olika frågor. Då svor jag också lite. För det gör jag. Det ingår i mitt tal. På något sätt. Jag vet att många tycker att det är dålig svenska och så vidare. Men, men det tycker inte jag. Jo, det tycker jag kanske lite grann. Ah, skitsamma. Men då sa jag i alla fall... typ så här, men vad fan, skit i att ni har diabetes, alltså identifiera er inte med er sjukdom, sa jag då till de här barnen som satt i publiken. I första hand så är man väl som sig själv, och alltså diabetes kommer väldigt långt ner på min identifikationsskala. Mm. Kan man säga så? Ja. Väldigt, väldigt, väldigt långt ner. Du titulerar inte som diabetiker. Nej, i första hand. Det gör jag inte. Du står inte på visitkortet. Nej. Nej. Och då vet jag att det var många som blev väldigt upprörda, alltså framförallt som här föräldrarna, så här, vadå, man kan inte skita i sin diabetes. Nej, men det kan man ju inte. Det man, nej, det var inte det jag sa. Det blir ju automatiskt en del av ens identitet eftersom man har det, men du menar att man behöver inte leva. Nej, liksom. Och det var samma anledning som jag inte ville åka på diabeteskollo. Mm. Vår minsta gemensamma nämnare är att vi är mellan 10 och 12 och har diabetes. Mm. Tråkigt, det är roligare att åka på ridläger då när man tycker om samma saker. Men då, då är minsta gemensamma nämnare att ni tycker om hästar. Ja, men det är ändå en aktiv grej. Men då är det ju någonting istället för så här, ja, nu lär vi oss att ta sprutan 2 millimeter åt höger. Men det kan ju vara bra. Ja, är det det som är kollot, eller vad är skillnaden? Är det bara att det är ett äpple lite närmare än i vanliga fall? Nej, men man har väl större koll på mat och liksom man ska prata och inte känna sig ensam. Det är väl antagligen det. Men de där bilderna man såg från lägret, det var ju så deprimerande så jag på att kräkas. Aldrig sa jag till mamma, aldrig att du får dit mig. Hon bara, men jag vill ju åka och träffa min älskare i Härnösand. Ja. Och då sa då får du göra det, men jag tänker, då får du lämna mig hos pappa och bara okej. Okay. Ja. Men det är någon annan som har hört av sig om skammen i diabetes och punktat upp det faktiskt. Ja, säg. Punkt 1. Ofta förknippas diabetes med fetma, det vill säga typ 2 diabetes. Missuppfattningen är att man därför har fått diabetes för att man lever fel och därför får man skylla sig själv. Punkt 2. Barn vill vara som alla andra och kämpar så hårt för att inte vara annorlunda så de ofta struntar i sina sprutor och kontrollen av blodsocker. Tonåren är särskilt svåra. Det är lätt att de trots har bra möjligheter till skyddsbehandling så löper de risk för att få svåra komplikationer i tidigt livet. Problemet är så stort att man avsätter forskningspengar för att komma till rätta med den allmänna missuppfattningen om vad diabetes verkligen innebär och jobbar hårt för att informera om diabetessjukdomarna.
Ja, och sen så handlar, alltså, du borde kanske bli ambassadör för detta. Ja, men alltså, försöker vi ge en nyanserad bild nu till Jonathans inslag? Är det där vi har hamnat? Nej, nej. För då ska vi bara dra upp massa olika grejer om diabetes, nej, men, nu, bara för att ge en nyanserad bild till hans humorinslag. Nej, men, är det det som händer? Kan man inte, nej, få, nej, prata om... Det kan man absolut, jo, jag få göra. Jag för att folk har hört av sig. Då, för att jag personligen då förstår inte den här kränktheten. Jag kan inte göra det. Men jag hade ingen aning om att barn kände sig så utanför att de struntade i och ta sprutor. Nu stackar Jonathan upp. Det är förfärligt, med tanke på hur coolt det är att ta sprutor. Ja, gud. Det är så jävla coolt att sitta och skjuta upp framför folk. Men det är faktiskt coolt. Ja, det är coolt att spruta. Jag tyckte i alla fall det. Jag tyckte med att det är bättre att det var lite ballt att de hade sina sprutor. Ja. Det är också tråkigt när man är ung att vara som alla andra. Aj! Skoja! Det är en penna. Nej, det är spruta. Det är spruta! Vilket konstigt skoj att sticka någon med sin gamla spruta. Ja, men jag hade ju locket på. Det är jättekul för det där, de var väldigt mycket snack om, eller väldigt mycket, bland annat Peter Gidde, tog upp det här om typ 1 och typ 2. För de tyckte att jag hade blandat ihop det. Det spelar liksom ingen roll, eftersom det bara var en helt galen rant. Men där tyckte jag att det var lite obehagligt, för att man märkte att det var att typ 1 verkligen inte ville bli förknippa med typ 2. Nej, olika grupper. Att diabetiker typ 1 tycker att de är så otroligt mycket finare än de som har diabetiker typ 2. Det är ofta så här, eller ofta, jo, men diabetes typ 2, det är ju att man dels har man ju anlag för det, men också att man har levt fel då, som den här personen skriver, ätit för mycket fett. Alltså, ofta får man ju diabetes typ 2 om man är överviktig. Ja. Och man får ju diabetes typ 1 bara för att. Alltså, det behöver inte betyda att man har levt på ett konstigt sätt. Men jag, utan det är liksom... vet skillnad mellan 1 och 2. Jag är mindre fördomsfull då och därmed en bättre människa. Nej, jag är bara okunnig. Du är lika dålig som vanligt. Ja. Jag vill bara säga att jag är på er sida typ 2. Det spelar ingen roll om ni levt dåligt. Jag tycker det är skitjobbigt att ni har fått diabetes ändå. Och tycker inte att ni bär något ansvar för det. Och när vi på er sida, här... klappa axeln. Typ 2. Typ 2. Typ 2. Ja, lite otakt där. Ja. Men ja, alla lever ju fel. Alltså, vi allihop äter ju väldigt mycket socker och äter alldeles för mycket. I västvärlden i alla fall. Kommer du få betala för när du fyller 50, Jörgen? Ja, precis. Typ 2. Skämmes allihop. Typ 2. Typ 2. Ja. Nu hyllar vi er. Och typ 1! Och typ 1. Ja, herregud. Det är inte helt fel. Typ 1. Eller ja, det är ju ingen som har gjort fel här. Ja. Wild Child heter låten, som framförs av Adrian Lux tillsammans med Marcus Sch. Sen tar det slut i min... Är det Schenkenberg? Ja, ja. Jag vet inte. Ifall det är Sch kanske är förkortning på det. Just det, han står och flexar i bakgrunden. Jonathan försöker ju styra den här intervjun. Ja. Har du någon egen agenda? Vad är det du försöker framföra här? Du börjar liksom placera frågor i våra munnar här. Nej, men jag känner som att du inte hade några frågor. Då kan du ställa en geografifråga till exempel. Ja. Eller sånt. Jag gör det. Ja. Nej, men ni ska ställa mig. Okay. Jaha. Nej, men då vill jag hellre ta upp ett sms först som vi fick angående det här med att skita i skidspåret. Ja. Skita i skidspåret. Jag ger mig. Vad är Hallands landskapsdjur? Så här står det då. Så här. Inte hasselmus som många tror. Vi var skidåkare på sig. Just har Gunde det. Gjort det? Många skriver att Gunde har krämat på ordentligt. Det fick vi ju svara. Gunde Svan var det flera som skrev, så det får vi anta som sant. Är någon av dem Gunde? För i så fall så är det andrahandskällor. Då skiter jag i dem. Jaha, du glömmer så hårt. Alltså. Ja, nej, jag tror men då, inte att men Gunde det här är en förstahandskälla. Ja. Någon skriver så här. Jag var på promenad i skogen med min hund. Och så fick den upp vittring och sprang rakt ut i skogen. Jag hörde någon som skrek. Ta bort hunden! Ta bort hunden! Nej. På rysk klingande svenska. Ta bort hunden! Ta bort hunden! Ja. Så. Där sa Vladimir Smirnov och sket i ett hallonsnår. Under en barmarksrunda. Han tävlade för Stockviks FF när detta hände. Det är en fantastisk berättelse. Jag tycker den är bra berättad, den här berättelsen. Alltså, men är det här sant? Kan det här vara sant? Eller så är det en bra berättelse. Är det Vladimir Smirnov som har skickat in den? Nej, ja, nej, men då skiter du i det. Då dömer du bort den. Men första handkällan är ju ändå vittnet av det, ja, det. Men du tror inte på det. Inte ens sådana barmarksträning som skiter klart. Folk. Nej, klart att de gör det. Ja. Det är klart. Men här kom du inte byxan utan i ett blåbärsnår. Ja. Men sen är det många som skriver så här, Johan bland annat, det är en oskriven regel att aldrig, aldrig, aldrig göra på sig. Ungefär som att aldrig fisa i en rymddräkt. Aldrig! Alltså, just mitt förhållande till rymddräkter är ju otroligt löst och avslappnat. De har ju blöjor på sig. Exakt.
Så det där tror jag. Ja, det har de, ja. Men jag håller med om det andra. Att vi har väl generellt en liten oskriven regel att man går och ploppar inombords. Så att jag vet inte hur länge vi kan dra på det ämnet, men dessutom så är det ofta väldigt svårt för Sverige, eftersom att Sverige har vita dräkter. Ja. Det är konstigt att vi har det. Men det var ju det han fick liksom böter för lite, för att man såg att han sa, det här är något som många gör. Nej, nej, förlåt Jonathan, jag glömde bort att du är så känslig. Ja. Ja, nu ser du faktiskt inte. Det var jobbigt. Ja, men jag fick en bild här på en löpare som tydligen äter en dålig kebab innan han gav sig. Ufta. Ja. Mm. Jag råkade visa den. Alltså, det här ämnet, jag håller med Jonathan. Vi skippar det ämnet. Osmakligt. Ja, det var lite ja, magstarkt. Vi ställer oss över det. Skicka inte in fler frågor om avföring till Jonathan Unge, utan andra frågor. Men geografifrågor tar vi gärna emot. Men jag kan, det finns som inte, det har jag redan sagt. Pratat om det. Vadå? Bristolskalan. Ja, men jag skulle vilja ta en kort grej om geografi, om jag får. Ja. Nej, är det hur bajset ser ut? Ja, just det. Ja, men det ska vi inte prata om. Nej. Ja, hållfastheten. Ja, just det. Ja. Usch, vi lämnar det. Vadå, hållfasthet handlar väl inte om? Ja, men textur och... Ja, just det. Vad heter det? Konsistens. Konsistens. De här fyra vattendragen i Sverige. Fyra? Vi ska laga, ni ska äta. Det är Hallands floder. Mm. Hallands floder. Har du din ramsa för det? Vi ska... Vi ska laga, ni ska laga. Ja, när äter ni, lagar vi. Alltså, det beror på om man går norr eller söder ifrån. Det finns olika varianter. Ja. Jag var bara intresserad av vilken ramsa som du använder av. Jag kan inte den där. Nej, okej, okay, ingen alls. Nej, kan man säga. Alls. Men vad är det du florerar med på fester då, när det gäller geografi? Sveriges minsta landskap är Öland. Mm. Jaha. Ja. Och där har du en konversation igång. Det enda landskapet i Sverige som inte har älg är Gotland. Ja. Finns har det Öland älgar? Nej, jo. Jo. Öland. Och den världens minsta älgstam, alltså i hur höga de är, eller långa. Mankhöjdsmässigt. De finns på Möja. Ön Möja. Rätt svar var Möja. Alla ni som hade skrivit ner Möja. Ni får något. Ni har vunnit en t-shirt. Ja. Ja. Ja, vad är det för så mejla in alla ni som svarade Möja. Ja. Vad var det som fanns på Möja? Väldigt små älgar. De största finns i Kanada. Du har koll på mankhöjd på älg. Ja. Det är verkligen en specialkunskap. Ja. Fler landskapsdjur. Karl den 12:e instiftade en lag som förbjöd folk att tämja älgar till ridedjur. Men var det inte han som började med det? Nu inte kanske det. Nej, det tror jag inte. Jo, men var inte han? Skulle han inte rida in stridsälgar och använda i strid? Men det här kanske också bara en myt. Men han kom väl på det och sen hindrade han alla andra att göra det. Så att han själv kunde kontrollera älgarmén. Ja, precis så var det. Ja. Men rätt svar, Möja. Ja, bra. Grattis! Upp där hemma. Grattis dig där ute. Alltså, trevligt. Får ni önska en låt? Nej, det får man inte. Oj. Så medryckande Eminems och Rihannas The Monster. Eller hur, Isabelle på Petra Nyheter? Den är helt fantastiskt medryckande. Ja, eller hur? Ja. Men vi ska prata om något annat. Jag ska berätta om bristen på hyresrätter och studentlägenheter som gör att studenter köper lägenheter. Om att hudsjukdomar sprids i krigets Syrien, prosit. Men vi börjar i Sverige. Sture Bergvall blir inte utskriven från den rättspsykiatriska vården, men Rättsmedicinalverket som utrett hans framtid tycker att tvångsvården av Sture Bergvall bör fortsätta i öppen form. Det här skriver aftonbladet.se. Det har varit våldsam skottlossning i Juba, Sydsudans huvudstad. Det kommer också rapporter om soldater på gatorna, en stängd flygplats och att telefon, radio, tv och elnät ligger nere. Sydsudan blev självständigt 2011 efter 30 års inbördeskrig. Priserna på bostadsrätter i Sverige blir högre och högre. Samtidigt är det allt fler studenter som löser bostadssituationen genom att köpa sin första lägenhet. Vi har träffat studenten Jonathan Götlin som köpt en lägenhet med hjälp av sina föräldrar. Det är kast på något sätt att det ska vara så svårt för studenter att få tag på bostäder. Jag vet, jag har ju kompisar som flyttar runt och bor på soffor en vecka i taget för att de inte har någonstans att bo. Nu är vi hemma i min etta i Flemingsberg, min lilla bostadsrätt. Jonathan visar runt i lägenheten på 24 kvadratmeter med loftsäng, kokvrå och en liten toalett. Efter att ha kommit in på en utbildning i Stockholm flyttade han från Strömstad och bodde på olika platser under korta perioder tills föräldrarna hjälpte till att fixa en lägenhet.
Hur reagerar de andra då på skolan? Är det så att de tycker att du har blivit bortskämd nu som har fått en bostadsrätt? Lite bortskämd, men folk förstår ju att har man möjlighet så är ju det en fullt reell lösning just eftersom att det är så väldigt svårt att få tag på bostäder. Priserna på bostäder stiger i Sverige och är rekordhöga i år enligt mäklarstatistik. Samtidigt blir det vanligare att det är just genom att köpa en lägenhet som studenter får sitt första boende. Johan Westerberg på Fastighetsbyrån har märkt av den trenden. Ja, jag tror att eftersom det är sån stor bostadsbrist och det är svårt att hitta hyresrätter och det är svårt att hitta studentlägenheter så tittar man på det alternativet i alla fall, och det tror jag att har blivit vanligare och vanligare. Det ska inte vara så här svårt för en student att få en bostad, säger Jonathan, och menar att han haft tur. Jag hade ju möjlighet till att skaffa en bostadsrätt just eftersom att mina föräldrar har det gott ställt på det sättet, så de hade möjlighet att hjälpa mig, men det är ju långt ifrån alla som har den möjligheten. Och reporter var Hugo Renéus. Kriget i Syrien har gjort att hälso- och sjukvården där har rasat samman och nu sprids svåra sjukdomar. Bland annat har virussjukdomen polio brutit ut för första gången sedan 1999. En annan sjukdom som sprids via sandflugor är hudsjukdomen leishmania som ger sår som inte vill läka. En person dog och tre skadades i en bussolycka i Oslo igår. Det här var den andra bussolyckan med dödlig utgång i Norge under helgen, där rapporterar NRK. Det blir tre till av den här. We have an indigenous population called the Na'vi. They are very hard to kill. Ja, och de tre uppföljarna till filmen Avatar kommer spelas in på Nya Zeeland. Den nya zeeländska regeringen kommer betala en fjärdedel av filmbudgeten. Veckan börjar grått och mulet, precis som en måndag. Över Götaland, Svealand och södra Norrland blir det regn lite av och till. I norra Norrland mulet med snö eller blöt snö. Upp till 9 plus i södra delen av landet, ner till 10 minus i norra fjällen. Det får avsluta P3 Nyheter klockan 9. Vi är tillbaka om en timme. Under tiden tycker ni ska njuta av morgonpasset. Det tycker jag med. Morgonpasset i P3.